Hur kommer det sig att så många Nobelpristagare som har åstadkommit fantastiska ting inom vetenskapen tror på Gud? Bevisar inte det att det inte är ovetenskapligt att tro på Gud? Nej. Rent krasst skulle en person som tror på homeopati kunna hitta en ny revolutionerande teori om universum. Det betyder inte att homeopati är kompatibelt med vetenskap, endast att dess föreställningar inte stod i vägen när personen forskade om universum. På samma sätt skulle en person som tror på Gud kunna hitta botemedlet för cancer. Det betyder inte att gudstro är kompatibelt med vetenskap, endast att föreställningen om att gudar finns inte stod i vägen när personen forskade om cancer. Tvärtom, den som tror på övernaturliga ting kommer förr eller senare få problem när hon försöker förstå världen. Det finns inga bevis för att Gud finns, det är snarare tvärtom. Så som troende måste man vara beredd att acceptera hans existens på ganska lösa grunder. Man accepterar det man vill tro på lösa grunder. Man är partisk. Men vad är det man tror finns när man säger att Gud finns? På samma sätt som T i ordet trasa är skillnaden mellan trasa där T finns och rasa där T inte finns, så finns det skillnad mellan en värld där Gud finns och en värld där Gud inte finns, som utgör Gud. Har man hittat den här skillnaden så finns Gud och man vet varför man anser att så är fallet. Har man inte hittat den här skillnaden så är Guds existens identisk med hans icke-existens och då kan man lika gärna säga att han inte finns. Det är mer korrekt och således den relevanta hållningen för den som tänker vetenskapligt. Att det finns vetenskapsmän som tror på Gud beror på att det går att vara vetenskapsman trots att man bär på vidskepliga föreställningar, men troligtvis bär man de vidskepliga föreställningarna på ett annat område än det man forskar på. Det beror alltså inte på att religion och vetenskap är kompatibelt.